Årsens toppskyttar til kvinnen først. Det var nummer 3 ble Mona Breckman, 12 mål. Og Sofia Porskus, KI 21 mål. Og etter år Ranva B. Andreasen, KI 8 mål. Stand up. Ja, så det mennene. Toppskytter som måneden i 2008. Nummer 3 ble snakka utlänningar. Ahmed Keita, Beatrice 15 mål. Og nummer 2, Arnbjørn T. Hansen, Ebestreimer 16 mål. Og nummer 8 ble Finner Justinsen, Vutsinger 9 mål. Hur snackar såna skräckvärd du finner med lärare där? Jag hade en 8. Och vad är det fler? Ja, det är det. Är det något så viktigt att ha något som egentligen kan få ut? Det må man nästan ha. Jag tror det är minst skräckvärd. Det är inte alla minst skräckvärd alltså. Nej, det var inte släkt. Finner du sen hjärtligt att locka vi har nu? Ja, tack för det. Jag vet också i socialen idag att du har en gamla kritiker i huset och han har ofta fler från skräckvärd. Nu ständer du här vid till den äkna godskräckvärd. Hur ser känslan att du finner färdvisning skån? Det är störst, det är det. Jag har hukt efter honom i 2 år, faktiskt, ja. Så det ska jag få sån knat alltid. Och kvart German Frida blev en toppskytt i bästa mansstolten. Kvart ska till? Det kräver några arbete och jag vet inte, alltså, skåra mål, det är det. Är det bara till bara knalla bollen in till nämnt nog? Ja, jo, det är nätt. Nej. Ja, nu är det unga mävor och vi har vunnit den här höjden för första för. Heter en visserskräckor. Nästa år det så få en till högra för att östnit. Låt oss svärda för det. Ja, för ett halvt. Det är aldrig för. Men nu vet att alla världsspelarna är kvar värst och vad du kan göra. Vet det ganska svårare nästa år att ändå ta det. Ja, jag får finna på också nytt att göra alltid. Det var två prata fler för när visste sig att världsspelarna tror blir mer klarare på att det heter vet att du kan skåra åt smalna. Ja, det är det, ja. Men så ska man bara blöja. Nu spalt du vänstra backen där sista avgörande när det ganska så tricks för att få vittlagt världsspelarna till APS för nu. Ja, vi tar så några skriar till den dysten, men man ska bara spela och så. Man känner alltid chanser. Ja, Ranva Andreasen och Finny Justinsen, bästa målskyttarna i 2009. Starkt klapp!